Det här är nyheterna på TV4 Play och vi ska prata om vädret. Det är nämligen så att det kan bli glashalt på många håll de närmsta 24 timmarna, eller hur? Det stämmer. Vi kommer få ett markant omslag när det gäller vädret. Vi har ett nederbördsområde. Det kommer leta sig in över det här högtrycksbetonade vädret som vi har haft, där vi har kalla vägbanor, och när den här nederbörden som då också kommer i form av regn faller på de kalla vägbanorna, så kommer plötsligt ishalka att uppstå. Och det här är de varningar som ligger ute för imorgon. Det börjar i de västligaste delarna och sen så sprider det här sig vidare österut, så det kan vara mycket, mycket halt på vägarna. Och ett tecken på det här som man själv kan plocka upp, det är att när det börjar vara lite regn i nederbörden, då ska man passa sig väldigt mycket. Så när man ser några droppar på bilrutan, det är då man ska tänka sig efter? Absolut. För så här ser väderläget ut på morgonen. Vi har här fortfarande en liten del av högtrycksryggen kvar in över oss. Det är minusgrader som du ser i princip hela landet, kanske inte ner i Malmö, Falsterbo. Mm. Men annars är det minusgrader, och så har vi snöfall då i framkanten på själva nederbördsområdet. Blåsigt, vindar som ökar i fjällkedjan. Och sen har vi den här mycket milda luften som ligger i bakkanten, egentligen bakom den här varmfronten. Och så här ser väderläget ut då mitt på dagen, och här ser vi att nederbördsområdet har rört sig in över en stor del av landet. Det är plusgrader nu i fjällkedjan också, så det är inte bara nere i söder som mildluften letar sig in. Och här har vi då Skåne, regnar, där har vi fortfarande låga temperaturer, till exempel på småländska höglandet. Och även en stor del av Västergötland, minusgrader, och så kommer regnet där till en början. Och sen så kommer hela det här nederbördsområdet åka över landet med regn i bakkanten. Så att det är, jag skulle vilja säga att en riktigt stor varning imorgon för den här plötsliga ishalkan. Mm, det kan alltså bli glashalt. Det kan bli glashalt, ja. Och det som är lite läskigt i det här läget också, att det blir alldeles svart is. Man ser inte att det blir halt heller, utan det kommer som en överraskning. Sen kommer hela det här nederbördsområdet att passera, framförallt under eftermiddagen, kvällen och natten. Det är fortfarande mycket stor risk att det är halt på kvällen. Och sen bakom, då har vi den här riktigt milda luften in över hela landet. Så fram på onsdag, då har vi i huvudsak uppehållsväder. Det är lite torrare luft som delvis har letats in över landet. Men titta här på temperaturerna. Mm. Det är plusgrader från Skåne, Malmö, 7 plusgrader till Kiruna, 3-4 plusgrader. Ja, här i söder häromdagen så var det många som gladdes åt att vi hade en vit första advent. Ja. Den där snön, den kan försvinna då? Den kommer att försvinna. Den är ett minneblott i den södra halvan av landet. I alla fall upp till Mälardalen skulle jag vilja säga. Men det här tär ju hårt också på snön. Men det finns ganska mycket snö i fjällen. Det är över en halv meter på flera platser. Men det är i alla fall en markant förändring i väderläget. Högtrycket har legat över oss, ett kallt och klart och frostigt och vitt väder. För skjuts det vidare österut mot Ryssland, och så trycker den här fronten in den mycket milda luften över oss. Jag noterar också hårda vindar uppe i norr fortfarande. Fortfarande på onsdagen hårda vindar, och här är liksom, i och med att det är nederbörd så är det en blandning av regn och snö med tanke på temperaturerna. Men kanske högst upp på topparna att det fortfarande är snö. Och blåsigt här nere längs västkusten också. Och tittar man vidare sen här fram till på torsdag, då ser vi att det är milda vindar som breder ut sig över hela landet. Rejält blåsigt. Pålandsvind på västkusten, frålandsvind Östersjökusten och även upp längs Norrlandskusten. Men det mest påtagliga, det är väl de här ovanligt höga temperaturerna. Ja, temperaturerna har verkligen krypit upp. Ja, det har de verkligen. Men samtidigt så är det några minus, det blir lite kallare längst upp i norr. Så det kommer alltså bli successivt varmare de närmsta dagarna? Från idag till imorgon, på vissa platser så kommer temperaturen kanske stiga 20 grader eller mer. Det är extremt. Det är väldigt extremt. Ja. Och det kommer alltså fortsätta till helgen? Sen så när det gäller prognosen vidare framåt, den blir lite osäkrare, men vi ser att det är fortfarande, vi pratar om 10-11 grader här fram på fredag. Mm. Extremt ovanligt att vi har de temperaturerna in i december. Dessutom mycket, mycket blåsigt. Och det här gäller framförallt Svealand och Götaland. Kommer vi norrut så börjar ändå vädret bli lite mer normalt. Här ligger temperaturerna på 1-15 minusgrader kanske. Så om vi hade en vit första advent så blir det nog en grön andra advent. Det kan jag garantera. Madeleine Westin, stort tack för att du har varit här och
talat oss igenom prognosen de närmsta dagarna. Och ta det försiktigt imorgon. Ja, ta det försiktigt imorgon. Det kan alltså bli väldigt halt på väldigt många ställen.